Thomas Ljungberg är läkare och docent i farmakologi och har forskat inom flera vetenskapliga områden såsom psykofarmakologi, neurofysiologi, etiologi och psykoterapi. Han har skrivit 4 böcker, varav då en bok har han tagit med sig idag. Den här ADHD i ett nytt ljus kommer finnas och köpa till ett jättebilligt förmånligt seminariepris här ute i ljusrummet. Och också skrivit ett flertal vetenskapliga artiklar i de här ämnena. Thomas kommer att ge oss en genomgång av forskningsläget som visar att multifaktoriella orsaker finns bakom ADHD. Och det är därför inte hållbart att benämna det som ett neuropsykiatriskt funktionshinder. Varmt välkommen, Thomas. Tackar, tackar. Just det. Det har Lena redan sagt det mesta om vad jag ska prata om. Så att vi kan gå direkt till fikat. Nej, skämt och styr. Bild. Jag kommer visa väldigt massa bilder för det är så jag föreläser. Och de bilderna som Lena sa får ni tillgång till de som vill. Antingen om jag vet inte om ni skriver upp dem på en lista eller på nätet. Men de kommer, jag har inte kunnat göra det i förväg. För att, men ni ska få dem i efterhand. De flesta bilderna i alla fall. Så att ni behöver inte skriva ner allt. Sen... är det här en man kan säga en svår föreläsning? För det finns så väldigt mycket man skulle kunna säga om ADHD. Och det är svårt att veta vad man ska plocka ut och hur man ska begränsa ämnet till den tiden som vi har. Också tillåta diskussioner. Men liksom tyckte Lena var inne på det också, huvuddelen är det här. Man tittar tillbaka, om det är äldre kan man börja titta tillbaka. Och alltså mitt första forskningsprojekt jag gav mig in i var nu 45 år sedan. Och sen dess har jag jobbat till och ifrån i forskning och växlat det med kliniskt arbete med att jag är läkare. Men huvudsakligen forskning. Och jag har ju sett teorier komma och gå. Jag har sett läkemedel utvecklas, läkemedel försvinna, teorier dyka upp, vetenskapliga resonemang, forskare komma, forskare gå. Och det finns någon form av logik, någon form av förståelighet i den vetenskapliga processen i alla områden utom ett. Och det gäller ADHD. Och det är frågan, varför kan inte sedvanlig vetenskaplig arbete också tillämpas inom området ADHD? Men det är liksom, lyfter man, ifrågasätter man den etablerade synen på ADHD så är inte det startskotten för ett vetenskapligt dialog som inom de flesta områdena. Utan istället smutskastning, personförföljelse. Och ett av favoritargumenten är att jag är scientolog. Jag har huvudtaget aldrig haft någon kontakt med scientologi. Och det är på något sätt att de som anser att ADHD är neuropsykiatri, de skyr inga medel. Blir jag inbjuden till ett sjukhus för att prata om ADHD, då tar olika personer kontakt med antingen landstingsdirektören eller sjukhusdirektören. Och framför att jag är ljug, jag är psykopat, jag är scientolog och försöker stoppa föreläsningen. Som vi nämnde lite på förra seminariet. Och det är oerhört, vad är det för krafter som gör att ADHD får man inte prata med sedvanlig vetenskaplig diskurs? Det är jättemärkt. Så det jag tänkte göra idag är en klassisk föreläsning. Presentera vetenskapliga data som jag menar klockrent pekar mot att neuropsykiatri är ett begrepp som inte är vetenskapligt hållbart. Som vi ska avsluta. Vi ska inte prata om neuropsykiatri. Det bygger på felaktiga förutsättningar. Felaktig grund och det finns inte forskningsresultat som stöder ett sådant synsätt. För att förstå ADHD så finns det en del kunskap som man ibland bortser ifrån. Som jag tänkte ta upp, bara visa att det här är viktigt också att känna till. Och sen då fokusera på att frågan, om man nu anser att ADHD är neuropsykiatri, så implicerar det att det är biologiska orsaker. Då frågan, vad finns det forskningsstöd för det? Och sen är det så att i det neuropsykiatriska synsättet ingår också att psykosociala omständigheter, uppväxtvillkor, trauma är oväsentligt. Och då är frågan, vad säger forskningen om det? Är det verkligen oväsentligt? Och det tredje eller sista punkten jag tänkte upp, det här med läkemedelsbehandling. Som en förlängning av det här neuropsykiatriska synsättet så ingår att medicin är den bästa behandlingen. Och som det nu är i vissa delar av Sverige så var sjunde person, var sjunde kille medicineras med centralstimulerande läkemedel. Och det är en oerhört märklig biologisk sjukdom som kräver att vart sjunde barn medicineras. Och det är frågan hur, då kan man ju tänka sig att det måste vara en supereffektiv medicin. Och det är frågan, är det det? Vad vet man hur effektiv läkemedelsbehandling är? Om man nu ska massmedicinera en uppväxande generation. Så det är de punkterna som jag tänkte gå igenom. Men var sjunde barn har diagnos ADHD och läkemedel i vissa kommuner i Sverige.
Inte bara killar, pojke. Ja, sjunde pojke. Så vad är då ADHD? ADHD är ett konglomerat av tre delar. Det ena är att vissa barn är mer aktiva än andra barn. De kan också vara mer impulsiva än andra barn. Å ena sidan, å andra sidan har vissa barn svårare att vidmakthålla uppmärksamhet än andra barn. Den här kombinationen av en överaktivitet, impulsivitet och ouppmärksamhet leder till att de här barnen upplevs som otåliga och rastlösa, har koncentrationsproblem, problem att slutföra uppgifter. Och det är det som är ADHD. Överaktivitet, impulsivitet, ouppmärksamhet. Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Det är det konglomeratet. Sen kan barn eller vuxna med ADHD har andra problem som sammanfaller. I alla fall, de här personerna som har de här kärnsymptomen, uppmärksamhetsproblem, överaktivitet, impulsivitet, kan också ha andra problem. Men det är de här tre som är det som ingår i diagnostik av ADHD, det man benämner ADHD. Personer med ADHD kan också uppvisa avvikelser i neuropsykologiska tester, men behöver inte alls göra det. Det är inget obligat eller nödvändigt krav på något sätt. Det kan också vara att personer uppvisar normbrytande beteende, men det behöver inte vara ett krav. Och personer med ADHD har en ökad risk att utveckla missbruk eller beroende. Men det är inte EU, så att säga, mer än följd, det är inte ADHD i sig. Neuropsykiatrin utgår ifrån är det att det finns en biologisk orsak. Det här är alltså ett mejl eller brev som jag fått en gång i tiden när man beskriver, tycker jag, på ett slående sätt vad neuropsykiatri är. Att ADHD beror på en biologiskt betingad förändring av hjärnans sätt att arbeta och fungera. Och det är så att säga neuropsykiatri. Man har en biologisk förändring och den biologiska förändringen är den primära orsaken till att individen uppvisar en beteendeförändring i uppmärksamhetsproblematik och aktivitetsregleringsproblem. Jag bara frågar dig själv, vad menar de med biologiskt? Jag kommer till det. Men det är grunden alltså. Det är i sin tur ett synsätt. Och det utgår ifrån en rapport 1937 som Charles Bradley skrev. Han arbetade på ett hem, var läkare, arbetade på ett hem med barn med neurologiska och psykiatriska sjukdomar. Och han var intresserad av hjärnskador hos de här barnen som orsak till beteende. Och gjorde då röntgenundersökningar på hjärnan och sprutade kontrastmedel. Vilket innebar att barnen fick svår huvudvärk efter de här undersökningarna. Och då fick han för sig att behandla den huvudvärken med amfetamin som fanns tillgängligt på den tiden. Och märkte då att de barna som hade visat uppmärksamhetsproblem och överaktivitet, de blev lugnare och mer koncentrerade efter att de fick amfetamin. Och då satt han en gång i en studie med 30 barn och visade att hälften av de barnen nådde dramatiska förbättringar efter amfetaminbehandling. Och det publicerades 1937. Och det var då grunden till att, aha, det finns en hjärnskada som ger uppmärksamhetsproblem vi kan behandla med amfetamin. Och då lanserar man namnet Minimal Brain Damage. Det fanns minimala hjärnskador som orsak till att barn kunde uppvisa överaktivitet eller problem med uppmärksamhet. Så att man började då Minimal Brain Damage. Och det satte igång en väldig massa forskning på 40- och 50-talet. Och den forskningen ledde till att man hittade ingen relation mellan hjärnskador och de här beteendeförändringarna. Så döpte man om det till Minimal Brain Dysfunction. Det vill säga att det fanns nog en hjärndysfunktion, men vi kunde inte hitta den vetenskapligt. Och det här var då neurologi som man arbetade med. Och det var så att säga en etiologisk definition, det vill säga en orsaksförklaring till beteendet. Det var en brain dysfunction, eller brain damage som orsakade det. Sen under den här tiden växte det amerikanska DSM-systemet fram. Och DSM-systemet är en nytt sätt att diagnostisera psykisk sjukdom som inte pratar orsaker utan pratar symptom. Man bedömer symptom som en individ uppvisar och så sätter man diagnos efter symptom. Ett helt annat sätt att tolka. Man tolkar inte orsak, man tolkar symptom. Och när DSM började användas i allt högre utsträckning, så i den tredje versionen som kom 1980
så fanns det med en diagnos för barn med uppmärksamhetsproblem som man kallade ADD. Och de barnen kunde ibland också ha överaktivitet och det hette ADDH. Sen märkte man att de diagnoskriterierna stämde inte, för DSM är ett system som man tar fram det och så forskar man. Och så kommer man fram till att det fungerar, vi måste revidera det. Så reviderar man, det kommer en ny version. Och så forskar man och så reviderar man. Så det är alltså en dialog under ständig, det är alltså ett diagnosmanual under ständig utveckling i dialog med forskningen. Och det man märkte då var att man kunde inte dela upp det på det här sättet. Utan då slog man ihop det till en diagnos som man kallar ADHD som kom 1987. Och så märkte man att det inte riktigt stämde och det delar man upp till tre diagnoser med det här snedstrecken emellan som betyder och eller. Så barn kunde visa uppmärksamhetsproblem, överaktivitet och ena eller andra sidan eller båda tillsammans. Som då kom 1994. Och det reviderades 2013 det, och i princip har kvar samma benämning. Så att det här är alltså en historisk utveckling från MBD via ADD till ADHD inom DSM-systemet. Sen finns det ett annat system som WHO har tagit fram som heter ICD. ICD har inte med ADHD utan de har begreppet HKD som är en mycket striktare diagnos. Jag kommer tillbaka till det, men mellan tumme och pekfing kan man säga att en av tio av barn med ADHD också är så pass påverkad av sin funktionsnedsättning att de ska uppfylla kriteriet HKD för HKD. Det är alltså en liten grupp, sammansatt problematik, mycket svårare symptom. Sen finns i DSM-systemet en diagnos som beskriver att vissa barn har försenad eller långsam motorisk utveckling, som man kallar för DCD. Och i svensk forskning så har man klumpat ihop ADHD-symptom med utvecklingsrelaterade symptom och har kallat det för DAMP. Så det är en ren svensk eller nordisk påhitt. Och DAMP var en sak fram till 2002 och någonting helt annat efter 2002. Och DAMP idag är helt överspelad så att det, jag tycker inte man behöver nämna det. Man ska kanske ha hört benämningen i alla fall, men det är en helt inaktuell diagnos som är idag. Och ser man den här historiken, de olika diagnoserna som har varit, så är det ju uppenbart så att MBD är inte samma sak som ADDH, som inte är samma sak som ADHD, som inte absolut är samma sak som HKD. Så det här kan ju tyckas en petimetrisk forskare har massa förkortningar, men det är alltså väldigt viktigt att veta vad är vad. Och till exempel ADD försvann 1987 när DSM-3R kom. Just för att det inte var vetenskapligt hållbart. Men än idag kan man höra att det diskuteras ADD. Men det finns ingen vetenskaplig stöd för det. Man har övergett den termen. Ser man den här listan så är det alltså ett viktigt skifte vid 80-talets början när diagnosen var symptomdiagnos, inte orsaksdiagnos. Oavsett vilka symptom man har så kan man uppfylla ADHD, eller oavsett orsak till sina symptom kan man uppfylla en ADHD-diagnos. Men bakom det har det funnits en rörelse och intressenter och forskare som fortsätter att mena att även ADHD har biologiska orsaker, så som MBD ansågs ha. Och i Sverige har det synsättet drivits av, lika bra att säga namn, Kristoffer Gillberg och medarbetare. Där han då lanserade begreppet barnneuropsykiatri, mitten på 90-talet. Och 1997 så skrev han en artikel i Dagens Nyheter. Där han då berättade att 10-15% av alla barn har den här typen av problematik. Och de är antingen ärftligt betingade eller uppstår till följd av skador i nervsystemet. Och det är det som sen lever kvar. Alltså en ärftlig faktor som gör att vissa barn har en förändring i biologin i sina hjärnor. Eller att det kan bli skador under graviditet eller förlossning som leder till biologiska skador. 1999 skrev han en översiktsartikel i Läkartiden där han menade att det finns en nordisk enighet enligt honom om det här.
Och så att det här var en oerhört stark rörelse i Sverige i slutet på 90-talet, början på 2000-talet. Om att det faktiskt är så, det lever kvar det här, att det finns en biologisk orsak. Det finns skador i hjärnan, det finns en ärftlighet som orsakar det. Och det här i sin tur sammanföll med en väldigt uppmärksammad amerikansk forskningsstudie som hette MTA-studien. Multimodal Treatment Study of Children with ADHD. Där man 1999 publicerade en studie med efter 14 månaders behandling. Där man då kunde visa att barn i den här studien, man hade 4 grupper barn. En grupp barn som fick så att säga standardomhändertagande i kommunen. En grupp barn som fick intensiva psykosociala insatser. En grupp barn som bara fick läkemedel. Och en grupp barn som fick intensiva psykosociala insatser plus läkemedel. Och det man menar här i den här studien 1999 var att psykosociala insatser plus läkemedel är lika effektivt som bara läkemedel. Och de här två delarna tillsammans, en genetik, hjärnskador och läkemedel är lika effektivt som läkemedel plus andra insatser, låg då till grunden för en väldig ökning i förskrivning av centralstimulantia. Och en väldig, så att säga, lobbying eller promotion för neuropsykiatri och läkemedelsbehandling. Så siffror från Sverige visar att i slutet på 1990-talet genom Gillbergs arbete och så småningom med stöd av MTA-studien så sköt läkemedelsförsäljningen, läkemedelsanvändningen kraftigt i höjden. Och sen har det fortsatt. Så att idag alltså den rekordet i Sverige är runt 14-15% i ett par kommuner i Sverige som ligger på behandlas med centralstimulerande läkemedel. Och i USA i vissa delstater är alltså var i princip var fjärde individ som erhåller ADHD-läkemedel. Bara liksom tydliggöra under texten där. Där står det 23% av vissa skolbarn i USA har diagnos ADHD. Men samtidigt sa du att 23% får medicin. Vilket är det som... Ja, alltså i princip alla får medicin av de som har ADHD i USA. 14% av pojkar i Nykvarn får alltså medicin. De får medicin. Nej, det säger ju inte så att alla som har diagnos ADHD får medicin. Nästan alla. Ja, inte min. Jag är skolläkare och det stämmer inte. Skulle du säga att det är ungefär i Stockholm av de som har fått det. Men Socialstyrelsens siffror är ju, menar jag att det är 80-90% av alla som har ADHD. Den här siffran 14% är väl från statistik på läkemedelsförskrivning? Ja, alltså det är läkemedel. Detta 14% är Socialstyrelsens egen statistik om läkemedelsförskrivning. Ja, det är läkemedelsförskrivning. Det är bara bra att tydliggöra. Ja, ja. Nej, men det där... I alla fall inte så att alla som får diagnos får medicin. Olika delar. Ja, men från Waldorfskolor i Stockholm så skickas barn till BUP och alla föreslås inte alls få medicin. Nej, men det är viktigt. Men de här siffrorna är... Socialstyrelsens egen statistik. Och det här är en rapport från USA som gör likhet mellan diagnos och läkemedel. Man kunde lika gärna ha skrivit läkemedelsförskrivning där. Men det här varierar i Sverige. Det är alltså ner 2-3% i vissa kommuner. Så att det är en stor variation. Vad är snittet? 5-6% ungefär, tror jag. För killar i åldern. Om det är 11-14 eller någonting sånt där. Det kan ju också vara så förstås att en del har fått medicin utskrivet men de använder den inte. Kan också vara så. Det är ju säkert så, men det vet man. Det vet ju inte. Det är den statistiken har. Det här är vad som är uthämtat in i Socialstyrelsens. Sammanfattar man då det som det här synsättet bygger på, ser då att man betraktar då ADHD i ett neuropsykiatriskt perspektiv, att det är någon form av hjärnfunktionsförändring. Som man menar ungefär 5% av alla barn har. Det skulle innebära 8% hos killar och 2% hos tjejer. Om det är ungefär 4 gånger vanligare hos killar än hos tjejer. Och det finns någon form av biologiskt orsakad hjärnfunktionsförändring som ligger bakom det här. Där ärftlighet är den absolut viktigaste orsaksfaktorn. Och i övrigt är det då graviditets- och förlossningskomplikationer. Och man knyter det här till att det skulle finnas förändringar i framförallt pannloben, frontala cortex funktion och eventuellt i basala ganglierna som är ett hjärnområde som ligger under pannloben.
Och man menar också det här synsättet som till exempel man kan läsa på kunskapsguiden på Socialstyrelsen, där Socialstyrelsen skriver att det här är problematik som i huvudsak inte växer bort. Det är, om inte ett livslångt funktionshinder i alla fall, lever det kvar. Upp mot hälften av alla som har diagnos som barn har kvar sådana problem i vuxen ålder så att, det är, att de uppfyller diagnoskriterierna. Och psykosocial miljö och uppväxtförhållanden är enligt den ursprungliga teorin oviktiga för att det här funktionshindret ska uppkomma. Men i det senare synsättet så är det oviktigt för att det ska uppkomma. Men symptombilden kan förstärkas av psykosociala omständigheter. Och att de här förändringarna som man har i hjärnan och som ger beteendeförändringar då kan behandlas framgångsrikt med läkemedel. Och så här skriver Kristoffer Gillberg själv för några år sedan om ADHD. Vi har förstått att ADHD beror på att hjärnan fungerar lite annorlunda. Nu har folk börjat förstå att det är ingens fel att de här barnen är som de är. Ungefär på samma sätt som att vissa barn har nedsatt syn eller hörsel. 75-85% av alla ADHD är genetisk. Så det är alltså ett synsätt där man avdramatiserar problematiken. Det är biologi. Det är ingens fel att de här barnen har det. Det är bara att deras hjärnor råkar fungera fel. Och då ska vi korrigera det med läkemedel. Och det är ett väldigt så att säga, starkt uttalande som har fått ofantliga konsekvenser. Och frågan är då, finns det lika starkt vetenskapligt stöd för det som det här synsättet går ut med? Ja. Du kanske kommer till det, men kopplingen till dyslexi, har du någon siffra till det? Ja, det är ungefär 30% av barn med ADHD kan uppvisa dyslexiska problem. Mellan 30-50%, beroende på hur strikt man definierar. För det är framförallt amerikanska studier som har tittat på det. Men säg en tredjedel av alla barn med ADHD. Hur skulle man kunna reflektera om det? Vi kommer till det. Och det här är då bara ett sätt att visa hur det har fungerat i praktiken. Det här kan inte ni läsa, men jag kan läsa åt er. Detta är taget från ett vårdprogram i Sverige. Teoretiska förståelsemodeller. ADHD är ett neurologiskt betingat tillstånd. Ärftliga faktorer spelar störst roll för uppkomsten av ADHD. Komplikationer under graviditet och förlossning kan också ha betydelse. Så läser man lite längre ner. ADHD är en funktionsstörning i hjärnan. Person med ADHD har en störning i impulsöverföring i hjärnan. I de delar som styr uppmärksamhet, aktivitetsreglering och impulskontroll. Man tror att detta gör med balansen av vissa signalsubstanser som styr impulsöverföringen. Framförallt dopamin då. Lyfter man fram här. Och detta i sin tur styrs av vissa gener där man har funnit avvikelser vid ADHD. Det är denna balans man försöker återställa genom de mediciner som ibland ges till barn med ADHD så att hjärnan fungerar mer normalt. Så det här är så att man omsätter neuropsykiatrin i behandling. Det vill säga, kommer ett barn med de här symptomen så är det ett barn med hjärnfunktionsförändringar som man ska behandla med läkemedel för att återställa funktionen. Så att det här är lite bakgrund och historik. Varför har vi neuropsykiatri i Sverige? Vilket genomslag har det fått? Och det genomsyrar ju nästan alla nivåer idag i synsättet. Och man har ju då byggt upp de senaste året eller två åren någonting man kallar för kunskapsguiden. Vi ska guidas och få kunskap där det här lyfts fram. Vi ska guidas och få kunskap och hjälpa de här barnen med hjärnfunktionsförändringar. Men som sagt, vad finns då för forskningsstöd för det? Och där genetiken är en av de sakerna jag tänkte diskutera att man kommer till. Ja. Jag blir nyfiken på nu, vet du hur det är internationellt? Om man i många länder ser ADHD som ett neuropsykiatriskt funktionshinder eller om det är liksom en ganska svensk fenomen? Alltså, i många länder så finns det en grupp som hävdar att neuropsykiatri. Och så finns det andra som hävdar att det är det som jag kommer att prata om, biopsykosociala orsaksförhållanden. Och det är en levande dialog. I vissa länder överväger det ena, andra överväger det andra. I Sverige är det monopol på neuropsykiatri. Och det tror jag är unikt i Sverige. Utan det är ju många länder i en ärlig vetenskaplig diskussion, vad säger forskningsläget? Och nu har neuropsykiatrin haft ett väldigt genomslag och det ifrågasätts allt mer. Utom i Sverige. Jag tänkte börja med några såna här grundläggande, bara väldigt basala grejer för att förstå så att vi vet när vi pratar ADHD hur man ska tolka fenomenet ADHD. Den där punkten alltså. Och det ena är det här med normalfördelning.
Normalfördelning är ett biologiskt sätt att tänka som är grundläggande för mycket. Och normalfördelningskurvan är ju att längs x-axeln har man någon form av egenskap. Vi kan tänka oss längd till exempel. Och på y-axeln har man förekomst eller frekvens. Så att man, om man tänker sig längd så finns det, alltså, det här visar att det finns väldigt många människor med just den här längden. Säg män 180 kanske. Så finns det vissa män som är lite kortare, 170 långa och 160 långa. Men ju mer man liksom avviker, det här kallar man för medellängd. Och är man kortare än medellängd, så ju kortare man är, ju färre personer som uppvisar det. Och det finns också sådana som är längre, men ju längre man är, ju färre är det som är så långa. Och det gäller ju för vikt, många biologiska egenskaper. Man kan också tänka sig aktivitet, aktivitetsnivå eller aktivitetsreglering i ett sånt här perspektiv. Och då finns det, de flesta har normal aktivitet, vad det nu är, men man har det. Det finns ett antal individer som är mindre aktiva. Det finns ett antal som är mer aktiva. När man tänkte psykisk sjukdom förr i tiden, så tänkte man att det fanns en beteendeavvikelse som var som en kategori som enkelt gick att skilja ut från de andra. Man tänker sig att i den här normalfördelningskurvan kom liksom en liten egen puckel, en egen fördelning. Och det var de hyperaktiva barnen. Och det är väldigt lätt att sätta diagnos, att om man har mer än den aktiviteten, då tillhör man den här kategorin av avvikande beteenden. Och så här tänkte man förr väldigt mycket vad gäller psykisk sjukdom. Men idag har man ju gått ifrån det här helt och hållet. Och menar att det här sättet att se ADHD är inte hållbart. Utan det som man idag istället måste se det är ju att barn med ADHD utgör den extrema ändan av en ände på fördelningen. Och då blir ju den svåra frågan att säga, när är ADHD en sjukdom? Hur mycket mer aktiv ska man vara? Det är samma sak med längd. Hur lång ska man vara för att man ska vara sjukligt lång? Liksom, är det att slå huvudet i dörren? Är man då, är det ett funktionshinder att vara lång? Kan man bygga högre dörrar, då får man ingen funktionshinder. Så hur sätter man här? Hur mycket överaktiv ska man vara för att det ska anses vara en sjukdom eller ett funktionshinder? Och det som då har gjort är att man sätter en form av påhittad gräns i normalfördelningen. Har man sån kännetecknande överaktivitet som är för den här delen av populationen, då benämner man det ADHD. Och den här gränsen kan man sätta här uppe, man kan sätta den här nere. Och frågan är, var ska man sätta den? Hur ska man bestämma för att sätta den? Och det är det alltså som, det är det som DSM-systemet gör. DSM-systemet sätter en arbiträr gräns i fördelningen genom ett 18 utvalda frågor som man ska svara ja eller nej på. Och svarar man ja på tillräckligt stort antal, så menar man att man har sådana problem med aktivitetsreglering eller uppmärksamhetsproblematik att det anses kunna utgöra grund för ett funktionshinder. Och sen ska det finnas ett subjektivt lidande eller ett funktionsnedsättning också. Så det här tycker jag är en väldigt viktig bild. Det är inte så att ADHD är någonting som finns hos 5% hos individerna som vi kan hitta med DSM-systemet. Utan DSM-systemet definierar att 5% ska anses uppfylla kriteriet. Det är någonting helt annat, för att det är en symptomdiagnos. Sen om alla de här har en biologisk hjärnfunktionsförändring, det är en annan sak. Och det är det man inte vet. Och varför man inte vet, det kommer jag till. Det andra, det här är att det finns en önskan om en enkel teori, att ADHD är en sak, det beror på det här, i det här neuropsykiatriska perspektivet. Det ska finnas en orsak. Och en sån orsak som står i vårdprogrammet är att man har en avvikande dopaminfunktion i pannloben från talarkortex. Och det påverkar de funktionerna som man kallar för exekutiva funktioner, det vill säga planering, insikt, eftertänksamhet och sånt. Att man får en sviktande funktion i det på grund av att man har en sviktande dopaminärg omsättning. Och den svikten skulle bero på en genetisk orsak. Men det här också forskningen visar att det här håller inte. Det finns inga studier som kan visa att alla barn som uppfyller diagnosen ADHD har någon form av homogen, enkel förändring i hjärnan som man kan hitta. Utan det är ett panorama av olika problem som barn med som uppfyller diagnosen ADHD kan ha. Det kan vara aktivitetsreglering, impulskontroll, uttröttbarhet, uppmärksamhetsproblematik,
störningar av exekutiva funktioner. Och exekutiva funktioner är ju ingenting annat än de neuropsykologiska tester man använder för att studera exekutiva funktioner. Och det finns ett 60 eller 70-tal olika tester. Och det enskilda barnet kan svikta ett men inte ett annat. Och det finns inte någon test som kan användas för att ställa diagnos ADHD. Och i USA har det gått så långt så att man numera inte gör. Man provar inte exekutiva funktioner för man menar att det är för dålig korrelat till diagnos. Så att det gör man bara i knepiga fall eller vid differentialdiagnostiska utredningar. Så rutinutredningar av ADHD ingår inte i neuropsykologisk testning längre i USA. Just för att det inte finns, man hittar ingenting. Och det som är fantastiskt viktigt, det här är en sån här teoretisk grej. Man tänker så ofta att det finns någon form av klinisk entitet, en klinisk bild, en klinisk symptomkluster som vi kan kalla för A. I det här fallet uppmärksamhetsproblematik och överaktivitet. Och så kan man då, har man då kallat det för ADHD, ADD, MBD, DAMP eller HKD. Och att alla de här, oavsett vad det råkar vara för förkortning, så är det just den här kliniska klustret man beskriver, symptombilden man beskriver. Och det här är ett sätt att tolka det på. Det finns uppmärksamhetsproblem och överaktivitet. Och det kan man då i olika tider, har man sett det här men beskrivit det på lite olika sätt. Ser man det på det sättet så kan man använda forskningsrapporter som forskar på barn med HKD och dra slutsatser om barn med DAMP. Eller forskning på MBD och dra slutsatser om ADD till exempel. För det är i princip samma sak de beskriver. Och tittar man neuropsykiatrins vagga så är det precis så man har gjort. Det här är en bild från Gillbergs barnpsykiatri 2000. Där han pratar om synonymer. Det finns idag många beteckningar som används för att beskriva i stort sett samma företeelse. Nämligen kombinationer av koncentrations-, motorik- och perceptionsstörningar. Så räknar man upp DAMP, ADHD, HKD, ADD, MBD, DCD. I stort sett samma sak. Och ser man det på det sättet kan man ju plocka forskning från det ena till det andra. Men det är det här då som har visat sig vara helt fel. Man är helt fel ute om man gör på det här sättet. Utan det som det stället forskningen visar är att det finns olika kluster av symptom som bäst beskrivs av olika diagnoser. Har man mer renodlade uppmärksamhetsproblem utan överaktivitet, då kanske begreppet ADD är mest relevant. Har man mer neurologiska förtecken med läs- och skrivsvårigheter och kanske neurologisk avvikelse, då kanske MBD på sin tid var relevant. Har man ett väldigt strikt kluster med uppmärksamhet, överaktivitet och lite annat, då kanske HKD enligt ICD-10 är det mest relevanta. Men man kan inte extrapolera mellan grupperna. Så det här är, tror jag, det är den här teoretiska, jag tror att det här är bland det viktigaste skälet till att man har gått så fel i neuropsykiatrin. Att man inte förstår att vi pratar om olika kliniska kluster, olika kliniska symptomkluster. Man har klumpat ihop det. Och då tappar man förståelsen för detaljerna i det. Ett alternativ till att klumpa ihop det är istället att relatera det till en sån här normalfördelning. Om vi tänker den här lilla strikta diagnosen, en liten grupp av barn, som vi kan kalla för HKD enligt ICD-systemet. Som är alltså under 1% av alla barn. Väldigt svåra sammansatta problem, neurologiska förtecken, läs- och skrivsvårigheter. Går man lite mer upp i normalt, så har man det man kan få ADHD av kombinerad typiskt, både uppmärksamhet och överaktivitet. Men inte en del av andra saker som är HKD-begreppet. Tittar man sedan ADHD av alla typer, det kan vara uppmärksamhetsproblem eller överaktivitet, eller både och. Då är man kanske upp i 5-6% av alla. Och tar man de äldre Gillbergstudierna där man la ihop ADHD-DAMP, då är man upp 11-12% av befolkningen. Och det stora problemet här är alltså att man drar slutsatser om hela den här gruppen utifrån forskning på den lilla subgruppen. Och det här är, detta är då andra som har uppmärksammat. Det här är Eric Taylor och Michael Rutter som är två världsberömda barnpsykiater i England. Som säger då att HKD är en undergrupp av ADHD. Och sen så slår man då fast att forskare har oftast inte förstått att göra den här klara distinktionen mellan det. Och de här två forskarna är oerhört kritiska mot Gillbergs forskning. De har ju såg att DAMP-begreppet längs med fotknölarna i princip gjorde det på en konferens i Sverige för några år sedan.
och menar då att den här breda uppfattningen om ADHD kan vara användbart när man screenar och hittar fall som kan behöva hjälp. Men det smala begreppet med just det här hyperkinetic disorder är den här undergruppen där neurobiologiska förändringar är speciellt relevanta och där medicinering kan behövas eller speciellt användbart. Så det här är någonting som andra internationellt uppmärksammar. Det här att vi inte kan blanda subgrupper med varandra. Utan vi måste hålla isär. Och då ett sätt att se det här på det här med utifrån normal fördelning. Så jag frågar en sak. Ja. Jag jobbar som läkare inom Brunnscentrum och där det intressanta är att man säger att man ska använda ICD. Det är vad vi sett ICD-diagnoser. Det gör vi inte om vi använder PSM. Nej, jag vet inte om jag har tid på min, men det är alltså en ytterligare en del till den totala upplösningen av stringens är det att man ska, enligt Läkemedelsverket och Socialstyrelsen ska vi diagnostisera DSM, men vi journalför ICD. Exakt. Och det går inte att överföra. Det är absurt. Det är fullständigt absurt. Så vi ställer en diagnos på DSM som är 10 gånger mer inkluderande än ICD och så ska vi sätta diagnos på den här lilla gruppen med svåra symptom som inte är det vi har diagnostiserat. Det är alltså helt... Så då undrar man... Ja, just det. Vi har hos någon tid. Vi kan ha några bilder på det om den som är intresserad. Men det är viktigt att det finns alltså inga blodprover, inga laboratorieundersökningar. Inga röntgen, inga neuropsykologiska tester som kan användas för diagnos. Utan det är en funktionsbeskrivningsdiagnos i vardagsfunktion. Men hos en mindre grupp barn kan man hitta det här. Se avvikt för hjärnröntgen, se neuropsykologiska avvikelser. Som kan vara relevant för diagnos HKD, men inte för diagnos ADHD. I och med att diagnos HKD är så mycket striktare. Så att den här delen tycker jag man kan liksom, om vi tittar på den här listan vad som ingår, att det finns det här med att det var 5% sjukdom hos barn, om man har de siffrorna, det är liksom, det är inte hållbara, det är en definitionsfråga vad man sätter gränsen. Man kan kalla det ABC och har 10% eller HKD och har 0,5% eller super-HKD och har på 0,1%. Det är liksom det vad vi definierar, för vi har ingenting annat än symptombeskrivning att gå på. Så att det relevanta borde jag definiera utifrån biologisk avvikelse, till exempel detekterbar hjärnskada, neuropsykologisk avvikelse. Men det gör man inte. För det finns ingen relation än mellan symptom och de testerna. En viktig poäng som jag vet att du har lyft fram, jag vet inte om du tänkte ta upp det också, just de här begreppet ADHD enligt DSM, det är inte heller ett och samma. Nej. För varje version av DSM, yes, har man ju vidgat. Diagnoskriterierna, yes, det har man gjort igen med DSM-5, så det, ja, är ju en större grupp som, ja, hela tiden, yes, det också, den diagnosen. Och det är även det är ett skäl till att den här tanken att det var 5% av alla barn har gjort det. Det är ju, nu, sista DSM-5 ökar man ju, i DSM-4 om man, skulle man ha symptom av sitt funktionshinder före 7 års ålder. Nu har man höjt det till 12 års ålder. Och det innebär att det är långt mer inkluderande nu, till exempel. Och det är mindre strikt i hur många kriterier som ska uppfyllas, yes, i hur många sammanhang det ska, yes, uppfyllas. Yes, och det är en mindre strikt, DSM-4 till M5 är en mindre strikt diagnos, vilket av bara det ökar. Så det kanske, DSM-5 kanske är 7% av barn, eller 10%, det vet vi inte riktigt än. Så att det här liksom, det är en definition av en gräns i normalfördelning. Så det är det. Sen det här med hjärnfunktionsförändring, klockan rusar iväg, men jag tänkte jag kör lite till för att inte få skylla på organisatören, men vi tappar lite tid där i början. Så därför kör jag några minuter till när vi pausar. Det här med forskningsstöd bakom biologisk orsak, det är liksom i grundkärnan. Och det man, tittar man då på genetiken så är den idén som har funnits i neuropsykiatrin här att det finns någon form av genetisk förändring. Att den leder till ett specifikt psykiskt tillstånd eller sjukdom eller ohälsotillstånd. I det här fallet ADHD. Så att det finns gener som är en förändring som leder till ADHD. Och då frågar man, vad vet man om det? Vad finns för stöd för det synsättet? Och då finns det ett antal, genetik hos människor är svårt att studera. Men det finns ett antal olika sätt man kan titta på det.
Det klassiska sättet att titta på har ju varit att titta på tvillingar, jämföra tvillingsgrupper av tvillingar, enäggstvillingar mot tvåäggstvillingar. För enäggstvillingar är genetiskt lika och tvåäggstvillingar är ju syskon. Och se, titta på egenskaper, hur det skiljer mellan enäggstvillingar och tvåäggstvillingar. Och om man då växt upp i samma familj så har då idén varit att skillnaden i till exempel beteende är då genetiskt betingad mellan enäggstvillingar och tvåäggstvillingar. Man kan titta på adoptionsstudier, barn som adopterat bort från sina föräldrar och se, är det familjen eller är det individen som där ADHD finns. Man kan titta på kromosomavvikelse, man kan titta på någon kopplingsstudier och försöka se om det är förekomst av ett funktionshinder kopplat till förekomst av viss, att det sitter länkat till en viss kromosom. Man kan titta på det som kallas för kandidatgen, det vill säga är det någon form av förändring som man kan koppla till den kliniskt tillstånd. Och det man nu under senare om börjar titta på är små förändringar i genmassan, kromosomerna, som kallas för CNV eller SNP i namn på det. Men grunden är att det är åtminstone 80% ärftlighet. Det här är taget från Socialstyrelsens kunskapsdokument 2002. Om man citerar Bartley som säger det här. Och det man då hänvisar till är studier som kan se ut som det här ungefär. Man tittar på heritabilitet i tvillingstudier. Det finns ett 20-tal studier. Räknar man medelvärde just i den här sammanställningen så är det 0,77, det vill säga 77% ärftlighet. Och då menar man att det här är ett oerhört starkt vetenskapligt stöd. 20 oberoende studier visar ärftlighet på runt 80%, 0,8. Men det här är någonting då som har, tittar man i detalj på de här ärftlighetsstudierna så finns det en lång rad felkällor som jag inte tänkte gå igenom. För att väldigt många forskare, väldigt många forskningsområden har nu gått ifrån de här tvillingstudierna. Det är inte genetik man tittar på, det är heritabilitet som är någonting helt annat. Jag tänkte inte gå igenom felkällor utan bara säga att det finns och många överger det. Men även tycker att vi i Sverige har som ett axiom att det är 80% ärftlighet och det finns inget stöd för det. Alltså heritabilitet är ett matematiskt begrepp. Det här är, man har studerat någon form av egenskap hos den ena tvillingen och hos den andra tvillingen. Här har man tittat på hur många av frågorna som DSM-3R hade 14 frågor om överaktighet och uppmärksamhet. Och här visar hur många ja den ena tvillingen fick. Och den här visar den andra tvillingen. Och så tittar man så att den här, det tvillingparet, den ena tvillingen fått poäng 12 och den andra poäng 2. Så det är väldigt stor skillnad på detta. Och det man jämför är tvåäggstvillingar med enäggstvillingar. Och då menar man att skillnaden mellan individerna i tvåäggstvillingsparen är mycket större än mellan enäggstvillingsparen. Ja. Och så räknar man matematiskt på hur stor skillnaden är i korrelationen mellan den och den. Okay. Och det kallar man för heritabilitet, som är ett mått mellan 0 och 1. Och är skillnaden stor mellan dem och dem, då ligger heritabiliteten nära 1. Och är det ingen skillnad mellan den och den så är heritabiliteten 0. Har det inte ett dugg med genet att göra? Hur så? Det har ingenting med genet att göra, utan det är bara symptom återigen. Exakt. Ja. Så det har då visat att det finns en massa felkällor i det här, som gör att man nu har lagt det på hyllan. Okay. Utan det man istället nu tittar på, det är ju de här moderna forskningen med CNV eller de här snipparna. Och när en av studierna kom så slogs det upp stort i massmedia. Det här med ADHD har genetiska orsaker. ADHD orsakas av trasiga gener. Och bland annat Kristoffer Gillberg sa att det här visar att vi alltid har haft rätt. Något genetiska. Det är bara att läsa om den här studien. Det här är en sån detalj ni inte kommer att kunna se att ni får och titta på handshouten sen. Men det här är ett resultat från studien. Och ni som sitter nära kan ju se att om man tittar på genförändringen så fanns det hos 15% eller 16% hos barn med ADHD och 8% hos barn utan ADHD. Så den genförändringen som ska förklara ADHD har alltså 8% av barn som inte har ADHD. Och bara 16% av barnen med ADHD hade den förändringen. Kan omöjligt förklara 80% genetik.
Så den här studien visar ju att en 80% ärftlighet är omöjlig. Ändå använder att det slås upp i massmedia som visar att det finns en helt orsak. Flera personer som jag känner är just, jag har försökt skriva en debattartikel invända mot att massmedia lyfter ut sig på det här sättet. Och det vägrar man att ta in. Man säger att det är för detaljerat, det förstår inte folk. Och det finns alltså en forskningsrapport som har visat just där massmedia slår upp saker man har på det som inte är korrekt, och så vägrar man ta in rättelser. Så att utifrån det så kan man tro, om man bara läser en dagstidning som det är, till exempel som det här är, att det finns visat i genetiska orsaker. Och det som har kommit till alldeles nyligen är de här stora studier, massa text som inte kan förstå. Men här publiceras 2013 och lyfter fram essensen. Och det visar att man pratar nu om risklosi, det vill säga riskområden. Och det man riskgener. Och det man finner nu är att det är en stort överlapp mellan de fem stora psykiatriska sjukdomarna. Och med dem menar man då autism, ADHD, bipolär sjukdom, depression och schizofreni. Som har nästan identisk genetisk sårbarhet. Så visst, det finns någon form av genetisk sårbarhetsfaktor som man kan ärva. Men det är inte specifikt, utan det är en överlappande, ospecifik sårbarhet. Och det man just nu tror att det är någonting någon form av genetisk påverkan på hjärnans utveckling eller framförallt på de här det man kallar för kognitiva funktioner, det vill säga funktioner som sitter i storhjärnsbalken, som gör att vissa individer har lite sämre fungerande storhjärnsbalksfunktion. Men det är inte specifikt på diagnosgruppen. Och det är absolut inte så att det förklarar 80% av individens beteende eller orsaken. Så det här är liksom det. Idén att det finns en genetisk orsak bakom ADHD till oss som har 80% av variationen, det är inte vetenskapligt hållbart längre. Ja, det finns en ärftlighetsfaktor, men den är ospecifik. Och vad den egentligen innebär, det vet vi inte. Annat med att det kan ge individer som är sårbara för någonting i sin omgivning. Vad tror du är grunden till att Socialstyrelsen i Sverige är så anti eller inte vill lyssna på andra länder? Är det politiskt eller är de korrupta eller vad? Jag tycker det är en jättebra fråga som inte föregriper. Vi kan väl runda av dagen, för det är precis det jag kommer landa i. Vad finns det faktorer i samhället som gör att vi inte tar till oss modern forskning utan vidhåller att det är biologiska förändringar i hjärnan hos de här barnen eller vuxna? Det finns någonting i samhället som gör det, att vi inte tar till det här, är bara läsa. Hade du några mer frågor om genetik? Var någon som frågade om genetik? Jag kan fråga en sak. Epigenetik, nu kommer den in i bilden. Det vet man inte än. Det vet man inte än. Det är inte studerat. Ja. Den här ospecifika sårbarheten. Ja. Hur stor tror man att den är? Det vet man inte. Det område man har kommit längst i forskningen är schizofreni. Och där menar man att det finns 108 gener hittade som på olika sätt kan bidra till en sårbarhet för schizofreni. Men det förklarar än så länge bara en liten variation i förekomst av schizofreni. Så att hur mycket det är, genetiken har inte alls hängt med. Och man, inom andra områden reviderar man ner bedömningen hur stor del som är genetiskt orsaken. Men Sverige håller kvar 80% ärftlighet. Så att inom alla andra områden med psykisk ohälsa, psykisk sjukdom, så tänker man sig att det finns en stor mängd gener som ger små bidrag. Som på något sätt förmedlar någon form av biologisk sårbarhet, mognadspåverkan eller vad det nu kan vara som inte vet än. Och den så att säga, konstitutionella grunden stöts och blöts i personens utvecklingshistoria. Och så småningom kan det övergå till någonting som vi detekterar som psykisk ohälsa. Men stegen mellan då genetik och ohälsa är än så länge väldigt lite kartlagt. Och vi som jobbar med det här menar jag att det är det här som gäller även för ADHD. Visst, det finns en genetisk grund på något sätt. Hos många men inte alla, eller hos vissa men inte alla individer. Men hur det så småningom blir psykiska symptomkluster som vi kallar ADHD är
än så länge inte fullständigt känd. Särskilt kan vi bortse ifrån. Gravitetslåsning och komplikationer tänker jag inte gå igenom, för det är, finns heller inget riktigt stöd. Enstaka fall, visst, man hittar en historik. Men gör man omvänt, gör man utredning hos barn 10-12 års ålder, så kan man ibland hitta att en individ med uppmärksamhetsproblem har haft en komplicerad förlossning till exempel. Men gör man motsatsen, studerar alla med komplicerade förlossningar och ser vad blir det av dem, så kan man inte förutsäga vem som kommer få ADHD eller inte. Så visst, man kan hitta det, men det är ingenting som går att koppla som orsaksfaktor på ett enkelt sätt. Förutom för tidig födelse och eventuellt rökning under graviditeten. De tog det man med vissa säkerhet. Men jag tänkte bara runda av mig nu, mycket snabbt innan vi fikar. Det här med biologiska förändringar. Att det finns biologiska förändringar i hjärnan som en grund för symptomen vid ADHD. Och det här är också en översiktsartikel som man då ofta hänvisar till. Där man då menar att en relativt konstant bild har framträtt, eller framträder i forskningen. Och de mesta replikerade förändringar av ADHD hos barn hittar man att det är mindre volym i frontala cortex och i de här områden som tillämpas av ganglion. Så det är alltså en frontala cortex-dysfunktion och basala ganglion-dysfunktion genom att det är sämre utvecklat och defekt dopaminärk omsättning. Det är teorin som du sa. Det påverkar exekutiva funktioner, aktivitetsreglering, uppmärksamhet. Men det här är någonting som vissa hävdar. Det finns en parallell forskning som är nedtystad i Sverige. Det här är från slutet 2001. Ingen specifik avvikelse i hjärnstruktur eller funktion har övertygande visat genom sådana här neurostudier som man, när man studerar hjärnans funktion. Och en av de stora hjärnforskarna som har under 15-20 år intensivt jobbat med att lobba för att det finns en förändring i frontala cortex, han kryper så småningom till korset i den här studien 2012. Castellanos, som menar att det måste beyond the prefrontal striatal model. Han menar att nu är det dags, forskningen sammantaget visar att det är inte längre hållbart att tro att ADHD är en förändring i frontala cortexfunktion. Data är för spretiga, det håller inte ihop. Så nu har man så att säga lagt, de forskarna som lagt det på, lite på hyllan. Det är någonting annat, någonting mer än bara frontala cortex. Alltså när all den här forskningen leder kvantitativa studier. Ja. Utifrån. Ja. Så det finns inte någon socialmedicinsk eller kvalitativ. Det finns, men inte som ligger. Ja, de, och, ne, de passar inte in i det neuropsykologiska synsättet. Så de har inte tagit, de tas inte upp. Det styr allt det här och det är det som kanske gör det. Vadå, att det är ur ett medicinskt perspektiv. Ja, ja. Det är medicinskt perspektiv. Ja, det, man, det har en grund för medicinering. Så att det här är liksom, även det här raseras. Är man ute på konferensen nu tiden så går det inte att hävda det här längre. Utan det är mycket, mycket mer. Man pratar om nätverksfunktioner i hjärnan som inte kan vara avvikande. Och det här med att dopaminsystemet kan vara avvikande, framförallt eftersom talar kort, det finns heller ingen forskningsstöd för det. Direkta forskningsstöd. Det finns ett indirekta resonemang, men det, när man väl tittar på och försöker hitta det så finns det inte. Och det här, Josef Wiman, en annan sån person som har gått runt under många år och pratat om neuropsykiatriska synsättet. Men 2009 i Berlin i en konferens som en hand att vi kan inte genom avbildningsteknik i hjärnan ställa ADHD i hjärnan. Det finns ingenting som man hittar gemensamt hos alla barn med ADHD. Så att de här 14% är nu kvar. Det finns inte en enda biologisk förändring som man kan säga att de barna har som de andra 84% och 86% inte har som grund för ADHD. Det enda man har hittat som man är överens med ska den här bilden visa. Den här gröna är utveckling av vissa delar av hjärnan. De blåa barn med ADHD. Och det här är ålder på den axeln. Och visar att utvecklingskurvan är fördröjd hos barn med ADHD. Så det som man egentligen, många, de flesta, inte alla, men de flesta är överens om är att det verkar finnas en utvecklingsförsening som är förenade, associerad med att uppvisa de här symptomen som uppmärksamhet och övrigt. Det är inte en avvikelse av utveckling, en mognadsförsening.
för långsammad mognad i hjärnan, precis. Och vi växer knapp sen upp i tonåren, särskilt i tonåren. Så det finns alltså ingen förändring i hjärnan som man kan följa från barndom upp till vuxen ålder. Allt man hittar om barndom verkar försvinna i bara 20 år. Så att möjligtvis en för långsammad mognad. Det är inga specifika avgifter. Och det här gäller ju inte heller alla, men som grupp betraktar. Och då handlar det om konstant ålder, kanske på de här som föds sent på året. Ja, det är en annan fråga. Det kommer vi efter kanske.